Hej krimelurer! Idag är det lördag. Klockan är strax innan 9 på morgonen. Jag och Jakob, vi är på väg till centralstationen för att ta tåget till Trollhättan. För att vi ska till... Vart ska vi, Jakob? Jankan! Nu har vi köpt frukost och nu ska vi, ja, här är tåget vi ska ta. Västtåget. God förmiddag, välkommen till detta Västtåget 3236 som ska ta till Vänersborg via Älvängen och Trollhättan. Den beräknade ankomsttiden till Vänersborg är 10.51. Jag kommer nu alldeles strax att påbörja min biljettisering, som är tacksamma om ni har era förbevis med till hands. Och resande med kontoladdning, gör du börja resa med att trycka på plusknappen och sedan checka in era kort. Kom även ihåg att sedan checka ut igen innan ni kliver av. Ta med på stämpla kort och några frågor eller ska köpa biljetter, så ta gärna kontakt med mig som arbetar ombord. Så önskar en trevlig resa. Hon sa ju det, att man får inte glömma att stämpla ut sen när man går. Mm. 10.38 är vi framme. Vad är klockan nu? Klockan är 5-6 minuter över 10. Kan du lägga upp den? Det håller på. Vad står det på lappen att vi ska om sen? Är det bara att visa här då eller? Vi ska till Överby. Vi har åkt från Göteborg. Varsågod. Tack. Jag letar adressen till den gatan. Där jag körde affären ligger. Och det ligger tydligen ett köpcentrum där i området. Nu ser vi Jankar! Nu är vi här! Nu är vi inne på Jankar. Jag hittade ju den. Ja? Jag hittade ju den. Ja, det hittade man. Hittade. Det är sånt där. Thank you.
Jakob, vad har du hittat för något? En tröja. Jakob, det är den tröjan du kastade. Och den jag tyckte var fin. Ha? Ska du prova den? Hur känns de på? Det är de skorna jag också har. Om jag ska köpa dem och ha dem. Ska du börja springa? Jag har de skorna när jag springer faktiskt. När jag väl gör det. Eller om du har räknat tröjan. Ska räkna med varje. Eller har jag kortet på påsen? Kan vi se, nu har vi handlat. Vi har två köpcentrum här, men vi börjar med ena här. Jakob, prova en pixel. Ska den stora eller? Ja, bara lite här, men annars kan jag. Men de har satt ju ändå väldigt bra på. Ja. De var snygga. Ja. Nu har vi precis köpt, vad heter det, kökshanddukar och förkläder här inne. Vi är på väg mot bussen för att ta bussen tillbaka till tågstationen här i Trollhättan. Jo. Sen hade jag denna. Ja, nu är vi i Bromölla som ni ser.
Och det blev ju en del shopping där i Junkyard i Trollhättan. Så vi tänkte att vi ska visa upp snabbt vad vi fick med oss därifrån. Ska jag börja? Mm. Jag köpte den här. Den såg ni när jag provade i omklädningsrummet där i Junkyard-affären. Så den köpte jag. Och sen... så fick jag den där. Min gärda. Jag köpte denna. Mm, den är fin. Ja. Den är lång. Vi lägger in klipsen. Ja. Ja. Men jag vill ändå visa. Ja, det får du. Mm. Den köpte jag. Ska se, vi ska visa den här då. Den här jackan. Den såg ni också när jag provade snabbt, men... det var rätt mörkt där i omklädningsrummet, men ja, jag tycker den är fin och tjock. Den blir skön att ha sen när det blir kallare ut. Och så är det orange här inne, så har den en liten innerficka där. Sen köpte jag den här Fred Perry-tröjan. Tyckte jag var fin. Passar perfekt. Nej, men Jakob, vad håller du på med? Fila. Ja, de ser inte. Jo. De ser bara F-et. Ja. Ja. Nu får jag ta mig trean. Kan det väl gå? Fila. Jag tänkte egentligen köpa en sån tjock tröja, men de fanns typ bara i L och XL kvar. När jag var där i omklädningsrummet i Junkyard så provade jag en mörkblå tröja också där det stod Fila här. Men den köpte jag inte. Och det ångrar du? Ja, jag ångrar lite. Men så jag köpte denna också. Den här som jag har på mig. Mm. Tycker jag är fin. Yeah. Ja. Hoppas ni tyckte om den här videon. Ge en tumme upp om ni gillar den. Och jag tycker verkligen att ni ska gå in på Junkyards hemsida och se vad de har för någonting. För de har riktigt snygga saker där. Eller hur, Jakob? Ja. Ja. Eller så åker ni till Trollhättan och går in i affären istället. Det kan ni också göra. Hoppas ni tyckte om den här videon, så får ni ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video. Hej då! Hej då! I feel better when I'm dancing, yeah.